Nu ska jag stoppa korv. Tänker ni, hjälp vad bökigt. Det var sånt man pratade om att man gjorde förr i tiden. Åh, vad skönt att vi inte håller på med något sånt. Det tar sån tid. Vet ni, det tar inte speciellt mycket tid. Så att stoppa en liten korv nu och då, det piggar upp ska ni se. Vad jag har här, det är ju då fläskfärs, lammfärs och en massa övriga ingredienser. Och då går ni in på köket.se så vet ni precis hur mycket av var man behöver använda den här smeten. Dessutom så ska jag röka den i alspån så den kommer att bli så där rökig, god, fin sälta. Jag börjar med att tippa upp mina färser i blandaren. Man kan säga att den är lite salsiccia-varning på, fast den smakar lite svensk urskog så småningom, ni ska få se. Sänker ner den. Jag river i lite vitlök. Det här att göra egen korv tycker jag är så härligt också, för att då har man koll på exakt vad den innehåller. Vitlöken är på plats. För att få den här att fästa ihop riktigt ordentligt så har jag i lite potatismjöl. Svartpeppar. Lite fint flingsalt. Nu börjar vi dra iväg lite grann. Nu kommer det fänkål. Och nu det som faktiskt gör att vi kan börja höra lite så här vargtjut och lite känsla av fjäll och annat. Det här är en hjortronglögg. Vad man får gratis då med den här vätskan, det är att man får alla de här kryddorna, allt det här som är så typiskt för julen. Plus att lite finhackad färsk timjan. Lyfter över den. Och nu ska jag då göra någonting som jag tycker är väldigt viktigt. Provsteka en liten klutt av det här. Vad jag är lite intresserad av är ju sältan. Så, det är ju spännande. Jag tror att den kommer att behöva lite mer salt, den här korvsmeten. Mm. Salt. Nu kommer det där roliga när man ska fylla korvskinnen. Då har jag då fjälster heter det. Det är alltså, och det här är en ganska tunt fjälster. Det här är grisfjälster. Det är alltså gristarm som har legat i blöt. Det här kan ni köpa i butik. Speciellt här i jultid så brukar det ligga i köttdiskarna. Tar jag och lyfter över färsen. Jag brukar tycka att det är skönt att göra så. Man vrider till. Och så pressar man, trycker ner den här bara. Jag står och pressar ut korv här. Korvsmet. Då inser jag att det har man gjort i det här köket förut. Var så säker. Så. Och då kan man då titta lite grann. Hur långa vill man ha de här? Jag tror att där någonstans. Så att där tar jag och vänder runt så att jag får en korv där. Och sen så kanske man vill ha dem ungefär lika långa. Vrider runt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rejäla. Korva. Nu kan jag knyta. Jag tror det kan bli vansinnigt, vansinnigt gott det här ska jag säga. Så, jag knyter den sista. Jag pickar över dem lite för säkerhets skull. Små fina hål som gör att luften kan evakueras om det skulle uppstå små luftfickor. Lite gott det här när korvskinnet har någon form av sälta. Så jag snör på en massa salt på de här. Nu är det dags att förbereda dem för röken. Så jag lägger upp dem i en sån här speciell rökkorg. Och så bara lägger jag dem lite fint skavfötter så här som scouter på utflykt. Så. Det ligger de. Jag pillar isär dem lite så de inte ligger för tajt. Och sen det sista jag gör så på med fänkål. Ja men där har vi det. Ett helt tråg fullt med goda julkorvar. Jag kommer att röka de här, men det behöver ni inte göra om ni inte vill, utan ni kan bara steka den eller koka den eller lite som ni vill. Men jag tror den blir god rökt faktiskt. Så nu ska jag hoppa i mina kängor och sen är det gå ut till röken. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making
Nu ska vi se här hur vi har det. Och hopp! Så här ska det ju se ut naturligtvis. Rykande, fina, nyrökta korvar. Och doften. Hjortronen ligger där och pumpar i basen. Det är hur härligt som helst. In med dem i köket.